Ja, Johanna, du gjorde en riktigt bra match idag. Du gjorde 2 mål, 1 ass. Vad säger du själv om matchen? Vi visar att vi tillhör Division 1 och vi satt i nivån. Vi hade bara inte flytt med oss, men vi visar Karlsson att vi har här att göra. Ni kämpade bra och jag tycker faktiskt att ni var värda en poäng. Ja, de hade flyttat med sig, men det är rutinen. Det kommer för oss också. Vi gjorde ju faktiskt några riktigt gamla mål. Ja, den där snöpliga straffen i slutet, då ni hade ytterligare massor med chanser att göra mål och kvittera sista sekunderna. Ja, Sara hade en grym räddning. Vi hittade på, men de fick tura med sig denna matchen och satt in den sista. Men så är det ibland. Det blir säkert bättre framöver. Det kommer nog en seger nästa match. Vi tillhör här och det har vi visat idag också. Du ska ha grattis för de här 2 målen. Tack. Tack.